Då kan du säga hej till publiken. Hej till... Det är ingen där. Ja, men den är bakom datorn. Nej, det är ingen där. Nej, inte så. Men de kan titta sen på internet. När man spelat in filmen så kan det vara flera miljoner som tittar. Nej, det tror inte jag. Nej, kanske inte riktigt. Men några stycken i alla fall. Ja. Hej till publiken. Jag kallas Jalle och jag är en docka. Det ska du inte säga. Men då? Det ser de väl? Ja, men jag tyckte det var dumt i alla fall. Ja, nu är det sagt. Ja, det är det. Har du fått ditt namn från Jalle, Julla, Julius förresten? Det vet inte jag. Det är du som har dött mig. Det är sant. Vilka är de här rösten? Det är från ett barnprogram när jag var liten. Hur ska jag äta det då? Nej, det är klart. På rymmen kanske. Va? Är någon som rymt? Nej, det var ett program som hette så också. När du är liten? Ja, lite eller vad då kanske. Ja, vad hade en Jalle att göra? Ja, de 2 av deltagarna. Som har rymt? Ja, skulle man kunna säga. De hette Jalle och Henry. Aha, och det har jag hört mitt namn ifrån. Det är riktigt. Jag tyckte du passade som Jalle. Ja, och det är jag också. Jalle heter jag. Jalle ska du ha. Just det. 7. Vadå 7? Ja, det är 7 år. Det är jag. Men hittar du Jalle egentligen? Ja, det har du sagt. Ja, men hittar du inte Hjalmar? Ja, jag kallas Jalle. Då ska du höra Jalle. Då säger vi det. Jalle! Stäng av den där skiten nu. Vad skiten? Datorn då? Varför det? Ja, så alla de där kan titta. Ja, vi gör väl det då.